Hej! Här sitter jag vid vedspisen och dricker lite te och värmer mig. För att det är riktigt pissväder ute och jag har frusit hela dagen. Kolla här, det är väldigt regnigt och kallt och blött. Men jag ska inte klaga för snön är borta och det är vår på gång så det är lugnt. Men det är väldigt skönt att ta det lite lugnt här nu. Jag kom nyss hem för jag har varit hos smurfar i Näsåker. Och så har jag varit där och handlat lite. Och så har jag ätit på Inglas Café. Ja. Det är lite vad jag har gjort idag. Och han har väl lagt sig de vita lakanen i sängen. Hej. Ska du säga hej? Give me five. Gud vad skönt att det är fredag. Inte för att det spelar någon roll direkt. Jag har inte så himla bra rutin på mina dagar sådär. Men det känns alltid ändå extra skönt när det är fredag. Hej. Hallå på dig. Tycker du också det är skönt att det är fredag? Ja. Vad ska vi göra ikväll? Vi ska städa upp i arbetsrummet. Ja. För du har hårat mer än jävligt. Prova vad du hårar. Lite ved som jag hämtade förut. Jag hade typ inte eldat på en och en halv vecka minst. Därför att alltså det är inte jättekallt ute nu. Det är ändå plusgrader, men det var riktigt, riktigt rått här inne. Nanok, vad tog du? Tog du ett vedträ till sängen? Vad har vi sagt om det där? Nej. Nanok. Nej. Kom, kan du få godis istället? Okej då. Vad grinar du om? Är det? Ja, varsågoda. Det är ju faktiskt fredag.